Hej och välkommen till Mäcktips med mopedrenovering. Jag heter Janne och jag tänkte igen prata lite grann om elsystem och framförallt om likriktare och voltregulatorer. För det är någonting som vi får väldigt mycket frågor på och det verkar vara något som inte är så välkänt för alla er där ute som mäckar hur det faktiskt fungerar. En moped har en växelströmsgenerator och det du har på en gammal moped, den traditionella tändplattan, den består egentligen av två distinkta delar. Den ena delen är tändsystemet med en tändspole, brytarspets och kondensator. Och den andra är växelströmsgeneratorn. De har i stort sett ingenting med varandra att göra i en gammal moped. På en äldre moped kan du också ha två spolar, ganska vanligt. Du kan också ha flera uppdelningar i den stora spolen, men det är ganska vanligt också att du har en kraftig spole så sitter en spole till ovanpå den större spolen. Och anledningen till den där större spolen där, det är att spänningen på ett mopedgeneratorsystem varierar väldigt kraftigt. Och det här är, det helt varierar beroende på varvtal. Och hela det gamla systemet, det är byggt i en balans mellan hur starka lampor du har och hur mycket du varvar den här mopeden. Så att om du börjar trimma din moped, och framförallt om du byter avgassystem så att du får upp varvtalet väldigt högt på den, då kommer spänningen att öka otroligt mycket i det här systemet och därför behöver man då voltregulatorer och spänningsreglerare. Men även på ett gammalt system som sagt, där har man två spolar och anledningen till att man har två spolar är för att man vill separera ut fram- och bakljus. För att om du sätter alla lampor på den stora spolen, framljus och bakljus, det kan funka alldeles utmärkt. Men den här balansen mellan de olika delarna gör att när du kör en gammal moppe upp till den varvtal som den är tänkt att köra, då får du en lämplig spänning i det här. Och om då framljuset går sönder, då kommer spänningen att öka katastrofalt mycket så att bakljuset också smäller direkt. Därför delar man upp de här i två delar så att man har en huvudspole och så har man den lilla spolen ovanpå. Och när du om du då bara kopplar huvudstrålkastaren på den stora spolen, när du tänder den, då kommer den att inducera ett magnetfält in i den lilla spolen som i sin tur driver bakljuset. Och om framlampan går sönder, då slocknar bara bakljuset för den är inte inkopplad i samma system. Och det gör att bakljuset istället håller hela tiden, vilket är en stor fördel. Och sen om man då går över till brytarlösa system, då infinner sig ytterligare en komplikation. Och det är att de är inte alls byggda på ett balanserat sätt som de gamla systemen. De är mycket, mycket starkare, mycket högre effekt. Så där måste du ha någonting som reglerar spänningen på den. Många brytarsystem säljs bara med likriktare, vilket är lite så här, ja, tveksamt. För det enda likriktningen gör i alla fall är att halvera spänningen i princip. Den klipper av den undre delen av spänningen om man tittar på ett oscilloskop som jag tänker man använder mig av idag för att illustrera det här. Och grejen är också att man kan inte mäta på elsystemen i en moped med en multimeter. Och framförallt kan man inte mäta på voltregulatorer och likriktare. Det ger helt vanvettiga värden i alla lägen. Och det har att göra med att tar du en vanlig voltmeter, den vill ha en perfekt sinusspänning som vi ser här. Det här är då ett simulerat elsystem helt enkelt. Det ser inte alls ut så här, det som kommer ur en moped. Men en moped låter så mycket så därför simulerar jag istället. De är väldigt mycket kantigare och taggare. Men om vi tänker oss att den här lila kurvan här är en generator som genererar den spänningen. Om jag kopplar in nu, det här är en ganska vanlig likriktare och det är bara en likriktare. Om jag kopplar in den likriktaren, då ska vi se vad vi får för någonting ur den. Då ska vi se. Så där. Nu ser vi att nu har vi en lila och en gul där. Och det enda som försvinner, den gula är alltså utgången och lila ingången. De båda är ungefär lika. Men det ni ser, det som försvinner är alltså den undre delen av det hela. Och den begränsar ner den eventuellt en aning. Vi ser att den är kanske en aning lägre än den där. Men och det gör ju då att det blir hälften så mycket spänning som kommer ut till lampor och andra förbrukare. Men om vi istället tar och kopplar på en lite bättre voltregulator. Det här är den bästa typen av voltregulator som jag har sett. Det finns på vår webbshop så finns det en mätning på alla voltregulatorer och likriktare vi har med oscilloskopkurvor så man kan se hur de ser ut. Men om vi nu kopplar in den här
så ser vi då istället att den här reglerar, den klipper av utgående spänning perfekt. Så här har vi nu ungefär 15 volt ut ur den här. Och det är ganska lagom då för ett 12 volts batteri att köra på det. Men som ni ser så saknas det ju rätt mycket här emellan. En likspänning ska ju egentligen ligga helt still. Men det här är en likspänning eftersom den är, går bara åt ett håll hela tiden. Men det här gapet här emellan är anledningen till varför en voltmeter ger vansinniga värden. För en voltmeter förväntar sig att den här spänningen ligger här uppe hela tiden. Och det gör den inte. Så enda sättet att kolla om man inte har ett oscilloskop, enda sättet att testa elektroniska system eller brytarsystem med voltregulatorer och likriktare, det är att pröva med glödlampor. Funkar glödlamporna, då funkar grejerna. Eller om man har ett batteri i sin moped, en lite modernare moped, då kan man sätta voltmetern över batteriet. Det är helt okej. För att om man tittar på voltmetern när mopeden är avstängd, då har du förmodligen någonstans 12 till 12,5 volt. När du sedan startar mopeden och varvar upp den, då ska den spänningen öka lite grann, kanske upp till 13-14 volt någonstans, lite beroende på vilket system du har och vilket batteri. Om den inte ökar, då är det fel någonstans och då får man felsöka det. Eller om den, ja, den får inte minska naturligtvis heller. Men ska det öka något, då är voltregulatorn hel. Men jag varmt rekommenderar att köra på riktiga voltregulatorer, för då säkrar man upp att allting fungerar. LED-lampor är ett litet kapitel för sig. De är svåra att driva. Ibland funkar de, ibland funkar de inte. Största framgången det brukar vara om man har batteri på mopeden. Men traditionella system med LED, då har man tur om man får det att fungera. Men det kan gå. Men det om detta. En liten kurs i elsystem. Förhoppningsvis lär ni någonting bra. Ha det gott så länge.